nu har jag en Erik annonserad musik, men jag har en liten överraskning här. Och det är nämligen så här att vi har ett arrangemang i Örnäsparken den 31 oktober som heter Folkpartiet är vår. Då vi ska sjunga allsång och få lyssna på mer politiska företrädare. Vi får träffa Said igen, vi får träffa Ulrik Hammar, vi får träffa Kristina Grapenholm och många andra politiker. Men vi ska framförallt sjunga allsång. Och då är det så här att då kan man behöva träna på att sjunga allsång. Och då när vi har Nina här så måste vi ju träna på och sjunga en allsång för dig faktiskt. Ja, för det är så här att vi är Sveriges mest gästvänliga stad. Och då är det så här att då ska vi sjunga en riktig sån där Värmlandssång. Det är en Sven-Ivars-låt. Och det är så att jag är inte bra på sjung, så det är väldigt bra att jag har Patrik och Ulf här som också kommer att vara med då den 31:e. Plus Bengtsfors folkpartist kommer att sjunga Dalsländsången. Plus att vi kommer att få dit Runa Patriksson. Men vi ska klämma in med den här Sven-Ingvars-låten Vid din sida. För dig, för vid din sida står vi allihop i vår rörelse, ska du veta Nina.